Gammal. Han var en evighet. Han lärde mig leva och gråta. Han lärde mig allt jag vet. Men folk i stan där jag bodde sa han var sjuk eller så. Att han var missanpassad, men han var för stolt för att höra på. Han bodde på fel sida älven i en nedlagd mjölkbutik. Jag var hans unga älskade från Stallbackas bilfabrik. Han sa, vi kör hela natten för jag vill se vad det tar slut. Låt mig höra den en sista gång. Spela hans älsklingssång med Little Willie John. Sjung för min själ som är långsamt farväl. Spela hans älsklingssång med Little Willie John. Jag tänkte att vi skulle prata om kärlek idag. Kärlek och tvåsamhet närmare bestämt. Hur många här inne är ihop med någon, oavsett form, alltså gift, sambo, särbo? En liten handuppräckning. Ser jag bra, tack. Hur många här inne har varit ihop med någon, oavsett form? Okej, hur många här inne vill bli ihop med någon, oavsett form? Okej, en fråga till. Hur många här inne spenderar, ska vi säga, 50% av tiden som ni pratar med era vänner på att prata om hur ni ska bli ihop med någon, eller hur den senaste dejten gick, eller om ni nu är ihop med någon, ifall den personen verkligen är den ni ska vara ihop med? Nej, ni behöver inte svara på det sista. Men mitt känsliga trendspottaröga säger mig ändå att det här med att vara ihop, det är ju ett ganska hett ämne. Och har varit rätt så länge, får man ju säga. Och då undrar man, vad är det som är så viktigt? Är det så viktigt? Vad är det vi letar efter? Vad är det vi söker där i tvåsamheten? Det tänkte jag att vi skulle fundera lite på idag. Ja, man är reda. Tänk att man aldrig lär sig. Hur många gånger kan man göra om samma misstag? Man söker kvinna. Jag är en man, 42 år, född och uppvuxen i Uddevalla. Jag söker en tjej. Berätta gärna mer om dig själv. Ja, det kan jag göra. Jag heter Annette. Jag är kvinna. Jag är 39 år gammal. Jag är född och uppvuxen i Sjuntorp. Ja, det är tydligen allt man behöver veta för att skaffa en partner. Hallihallå, här ser ni. Jag är en glad, snygg och vältränad kille. Jag vill träffa en snygg och smart tjej som tycker om att ha kul. Svar till väntar dig mirakel. Mirakel ikväll. Sen ska man skaffa barn.
som man ska döpa till något speciellt. Typ Apple. Och som man ska köra runt i en bagabo som har kostat cirka 40 000 miljarder. Ja, efter att man har varit snyggt gravid i 9 månader, förstås. Men när blev egentligen barnen accessoar? Nästan en statuspryl som vi nästan måste skaffa eller göra för att hänga med i racet. Nästa steg i relationen, nästa box att checka av i jakten på lyckan och självförverkligandet. Så jag har tänkt på en sak. Jag undrar, vad är egentligen mest egoistiskt? Att låta bli att skaffa barn för att kunna förverkliga sig själv? Eller att skaffa barn som ett sätt att förverkliga sig själv? Jag känner dig, känner dig så väl. Dina fasor, dina våndor finns också i min själ. Du är mitt kött och blod. Du bär ett dyrbart namn och min kärlek utan villkor. Jag gör vad jag kan, så stor och stark på dagen och så liten mitt i natten. När ingen hör, ingen ser, kommer gråten mitt i skrattet. Fem fingrar ska skydda dig. Ett är månen, ett är solen, ett är polstjärnan. Existentiella problemen vi går omkring med. Bara jag träffar den rätte. Någon att tro på i en hård värld. Någon i vars händer jag kan lägga mitt liv. Det är som om tvåsamheten är Gud som ska bära mig. Det perfekta hemmet är kyrkan. Min partner ska spela Jesus och rädda mig från allt ont, förlåta alla mina synder. Och barnen, den heliga ande, ska vara allt det där vi inte kan sätta ord på. Som ger livet mening. Tvåsamheten som är i radhuset. Helgat vare ditt namn. Tillkommer ditt rike. Så som i hemmet, så och i samhället. Vår dagliga bekräftelse, giv oss idag. Förlåt oss våra försök att leva i kollektiv. Så som och vi förlåta de ensamstående. Och inled oss icke i storfamiljer. Och frälsa oss ifrån självhushåll. Till riket är ditt. Och makten, och lyckan. Och barnen. Och dubbelrum. Och charterresor. Och gå två för en. Och stora morotskakor på kaféet. Och gungbrädan. Och sluta tidigare för att hämta barnen på dagis. Och boka billiga weekend på något slott med det i kortet. Och hela jävla Ikea är redan där. Har ni tänkt på en grej? Varenda gång det skiter sig i livet så är det en person som alltid är närvarande.
var själv. Så fortsätt längta utan mor.